Herr Leffeman, extra sena på allt. Tack. Släng på det på min lista bara. Men Leif, för fan. Jag kan inte sätta upp mer på din nota. När ska du betala egentligen? Här. Vet du vad vi gör då, gubbe? Ta korven. Ta korven, säger jag! Nej. Du har redan ätit på det. Ja, men vad fan. Här åker jag ner med min biljävel och försöker få mig lite mat i magen. Ska man få ångest istället. Va? Är det sån korvgubbe ska bete sig? Här, ta korven. Hej! Du får den. Bara du går härifrån. Fuck off. Ja, här har du den. Med extra senap. Ja, släng på det på notan bara. Fast det går inte, Leif. Du kan inte handla mer på notan nu. Ni är uppe i snart 1000 kronor och du får be din farsa komma ner och betala innan ni kan slänga på honom mer. Alltså, du ska neka ett barn lite mat. Det är 1987 och barn i Sverige ska behöva svälta. Men ta korvjäveln, du tar den. Jag kan gå ner i diket och äta lite gräs.